Vi är i Bordeaux i Frankrike och tittar på Renaults skåpbilar, nya eldrivna Renault Master. Och jag har äran att få träffa Jonas här som kan berätta lite för oss hur Renault tänker med eldrivna fordon och framtida infrastrukturlösningar. Kan du presentera dig lite grann? Ja, hejsan, Jonas Engedal heter jag. Jag är vd för Renault, liksom är distributör av bland annat då Renault transportbilar. Och vi är här tillsammans idag och tittar på våra nya Master i framförallt då det elutförande som vi har med provkörningar. Det är lite intressant för ni är unika här med Master att ni levererar den, eller kommer att leverera den både som dieselfordon, eldrivet fordon med batterier och eldrivet fordon med vätgas. Mm. Hur ser Renault på framtiden här med framtiden för de här lätta transportbilarna? Är det el, är det batterier, är det vätgas, är det olika mark för olika marknader och så vidare? Men jag tror man måste anpassa sig utifrån respektive marknad med laddinfrastruktur, hur det fungerar i respektive verksamhet och en glidning över mot klimatneutrala fordon är ju naturligtvis ambitionen. Och företag, många tänker på det redan idag att man kanske har en mix av flotta där man traditionellt sett har haft bara dieselfordon och så tittar man på hur man använder. Nu börjar ju räckvidden och funktionerna bli så pass bra att begränsningarna börjar ju försvinna så att säga. Ja, det är lite intressant därför ni levererar ju Master med antingen ett 40 kWh batteri eller ett 87 kWh batteri. Det är ett väldigt stort spann där. Ja. Hur tänker man där? Tänker man att liksom det är väldigt olika distributionskedjor eller hur tänker man det? Jo, men det är det ju. Det är klart att om man har en kort cykel som rör sig inom ett begränsat område, då ska man ju tänka att man ska ju inte ha en överkapacitet på batteriet naturligtvis. Men för svensk vidkommande med det storleken på landet så är ju 87 kW det som kommer att vara efterfrågat. Mm. Är man i till exempel i någon europeisk storstad så kan ju det mindre batteriet fungera alldeles utmärkt och då ska man ju inte släppa runt på för mycket. Nej, man får med sig mer last också om man har mindre batteri. Du har något intressant fordon bakom oss här. Kan du berätta lite grann bara om vad Renaults inblandning i det här projektet handlar om? Ja, men det är ett spännande projekt faktiskt. Det heter Bent, en modell som heter Bento och vi har den i e-mastern här idag och visar på att vi faktiskt kan ladda våra verktyg och även fordon i bilen då. Och intressant koncept som också fyller en funktion i logistikkedjan i sig som vi håller på att titta och utvärdera. Det är en liten eldriven distributionsbil kan man säga. En liten eldriven distributionsbil som har, vad kan man säga, ett mindre skåp i bak där man får med sig verktyg eller om man vill distribuera mat eller så att man kan ha en hubb med tanke på elzoner, alltså klimatfria zoner i innerstad och så vidare, så kan det här vara en väldigt bra komponent i logistikkedjan för sista last mile delivery. Ja, exakt. Jag tänkte på det, du sa att man kan ladda den i bilen. Den här Master har då vehicle to load och den är även förberedd för vehicle to grid. Mm. Så det är ju intressanta lösningar också för framtidens infrastruktur kan jag tänka mig. Ja. Nej, men det är det ju. Och lagring av energi vet vi att det är ju en viktig del av det hela. Mm. Och huvudsyftet kan man väl säga, det är väl inte att ladda en bil med en bil, men det är mer ett intressant sätt att visa att det faktiskt går att göra. Då. Ja, vi tittar ju på andra koncept här med påbyggnader. Mm. Renault jobbar väl mycket med påbyggnadsföretag och i samarbete där hitta lösningar för det här. Elbilen ger ju andra möjligheter när det gäller påbyggnader och utrustning och så vidare eftersom du kan ta ut 220 volt. Ja. Nej, men det blir ju en portabel arbetsplats på ett annat sätt att inte ha med sig antingen vara beroende av ström på plats eller att man ska ha elaggregat som man ska dra runt på. Och det är klart, vi har ju flakbilar och boxvans som är eldrivna redan idag. Och just på Mastern, det är ju själva konverteringen är ju en väldigt, väldigt viktig del i produkten som sådan som vi jobbar mycket med. Tack så mycket.